Olof Palme, fredsvännen, men också den mest hatade. Mördad på öppen gata, för många chock och sorg, men för några lättnad. De var ju inte så få som misstänkte att han var landsförrädare, alltså att han helt enkelt var sovjetisk inflytelseagent. Om hur polisen sökte den enkla lösningen, valde bort fakta för fantasier och rena önsketänkanden. Nej, jag kan inte hitta det här. Om kretsarna som aldrig granskades. Palme, han må bort först, så det måste ske genast. Någon har en jobb att göra. Jag vill ställa två utrikesfrågor till dig. Du är ju expert på det, tror jag. Det gäller det här u-hjälpen till Vietnam, 300 miljoner per år till en kommunistisk diktatur som ni håller under armarna, tycker jag. Sen när vi kommer hem, då knotas det upp på öronen med försvaret och att äska och ge anslag till försvaret. Då är det bara, då har vi inte råd helt plötsligt. Då finns det inte pengar. Jag frågar, Sovjets angreppskrig i Afghanistan, under Vietnamkriget gick du ut på gator och torg och skrek och härjade mot USA. Varför hör vi inte, varför ser vi dig inte falla ut på gator och torg och gå med facklar i händerna? Om du ser dem som protesterar mot Vietnamkriget, när de ska säga att det var skrik, vadå? Jag menar, här är såvitt jag förstår en gata. Här är såvitt jag förstår ett torg. Och jag ropar av fullaste hjärta, Sovjetunionen bör lämna Afghanistan i fred och lämna den här land. Är du nöjd nu? Ja. Och sen är det följande. Det är knappast någon befolkning som har lidit så svårt som människorna i Vietnam. Och det är... Jag kan inte begripa de människor som ändå har kvar bilden av den lilla flickan som sprang undan från napalmbönderna. Om vi satsar pengar på att bygga barnsjukhus i Vietnam för dessa barn som har haft en sån fruktansvärd uppväxt, att detta ska uppväcka såna aggressioner bland högerelementen i det svenska samhället. I Moskva kommer jag säga att vi i Sverige vill ha goda förbindelser med detta land. Jag kommer att understryka att dessa förbindelser måste byggas på en grundval av ömsesidig respekt för folkrättens grundval. Den 15 december 1985, 10 veckor innan han mördades, tillkännagav Olof Palme att han tänkte göra ett officiellt besök i Sovjetunionen under den kommande våren. Bland hans mest hatiska fiender sågs det som ännu ett tecken på att Palme närmade sig ryssarna samtidigt som ubåtskränkningarna fortsatte. Det väckte ju oro vad syftet var med den här resan. Jag menar, de mest ytterlighetsgående trodde ju då att det var fråga om att Palme skulle överlämna någon form av hemligt material under sitt besök i Sovjet. De som inte det gick så långt, däribland undertecknad. Vi var ju inne på att det var fråga om ytterligare ett steg i ett närmande till dåvarande Sovjetunionen. Att tala om Palmehat, är det överdrivet? Nej, det är väl snarast bara förnamnet. Jag är helt övertygad om det. Till och med kan vi ju se det historiskt, alltifrån mordet på Caesar fram till våra dagars politikermord.
så är det ofta ett politiskt motstånd som ligger i grund, och ett politiskt motstånd som är så intensivt att det är, ett hat. Jag kopplade ihop modet med Palmehatet, och det var ju ganska kort tid före mordet som ett tiotal marinofficerare gick ut och praktiskt för att anklagade honom för landsförräderi. Jag menar, det har aldrig hänt medveten i en demokrati. Men är det ändå inte oroande att så pass många sjöofficerare inte litar på dig personligen? Ja, det är ju viktigare att jag kan lita på landets officerare. Kan du göra det, tycker du nu? Ja. Men de här har betett sig omdömeslöst och osakligt. Sen har jag ju omgått så rätt länge i finansvärlden och vet hur intensivt, hos somliga, hur intensivt Palmehatet var där. De pratade om Olof Palme som en fullkomligt avskyvärd person som skadade Sveriges intresse. Men det fanns ändå, tycker jag, en slags dov och ångestladdad stämning. Där den här Moskvaresan ändå fanns, som hängde liksom som ett mörkt moln över en del människors sinnen. Och föreställningen liksom att nu skulle Palme åka till Moskva och avgöra nationens fortsatta öden och sånt. Och det är det här klimatet som skotten på Sveavägen faller. Ja, det här är sista bilden som jag tog av Olof Palme den 28 februari 1986 klockan 3:05 på eftermiddagen. Alltså en 7-8 timmar innan han blev skjuten. Denna sista intervju gjordes av tidningen Statsanställds redaktör Ingvar Ygeman på Palmes tjänsterum i Rosenbad. John Wahlberg tog bilderna under intervjun. Jag skulle ha en bild till, sa jag. Något annat än bara där du sitter här. Kan du sitta vid skrivbordet? Nej, det tyckte han inte var något vidare roligt. Och då sa Ygeman, kan han inte stå vid fönstret, sa han. Ja, sa jag, visserligen vet jag att fönstren här är säkrade, alltså. Att det är ett säkerhetsfönster. Men man ska inte ta någon risk, sa jag. Och då sa Palme, han stod och tittade och tänkte och tittade på mig, sa han. Ja, man vet aldrig vad som finns där ute, sa han. Och nu med hänsyn till vad som sen skedde så var det ett märkbart uttalande. Kan du sätta dig här på stolen då, sa jag. Tog fram en stol och han fick sitta på armstödet. Och där fick jag då ta en annan bild som var lite annorlunda. Sen så gick vi mot dörren och då så sa han, hörru du, jag såg på listan av de som ska följa med mig till Moskva att du är med i journalistkåren och fotografkåren. Ja, det är jag, sa han. Ja, men då ses vi i Moskva om inte förr, sa han. Och så gav han ett kraftigt handslag. Men det blev ju inte Moskva för honom. Jag följde med Ingvar Carlsson istället den gången. Det var en vanlig fredagskväll, så långt i alla fall. Vi var ute för att göra reportage om ungdomsvåldet i Stockholm en vanlig fredagskväll. Och vi hade med oss 4 civilklädda poliser. Och vi stod här faktiskt på T-centralen just när skottet föll. Och vi väntade på en kompis, på ingenting. Man väntade på någonting. Man väntade på att någon ska komma. Någon som man träffar, någon man lånar pengar av. Vad tror du kommer hända ikväll då? Ja, det kan vara vanliga. Vi körde härifrån och passerade mordplatsen efter ett tag. Och där stod en polisbuss och vaktade. Och en av de här poliserna gick av och frågade polisbefälet i bussen vad som hade hänt. Sen kom man tillbaka och sa att ja, de säger att det var ett vanligt knivbråk. Det var invandrare som hade slagits.
med det beskedet så lät vi oss nöja och sen åkte vi därifrån. Men fan, hur man garanter solidaritet? Jag är inte socialdemokratisk längre. Jag tycker att det han sa, det han gjorde på fredagen och säger, det är starka saker. Man kommer hit till sin öland och man vet inte vad. Det är ju så otroligt som man förstår det bara inte. Det har bara hänt. Det värsta som kunde hända i Sverige. Jag har ingenting mer att säga. Det är inte rätt tillfälle att säga så här, men när man har hört hur de lever ute i världen så har man tänkt att hur kan Palme leva som han gör utan att råka ut för detsamma? För han har ju alltid utsatt sig för stora risker och han har trampat på enskilda människor och sånt där. Så många måste ju ha hyst väldigt agg mot den. Jag kom precis hit nu. Jag ville se att det var sant. Jag trodde inte dem först. Jag var chockad. Du var tvungen att åka hit för att se om det var sant? Ja. Jag trodde inte sånt där kunde hända i Stockholm. Det var en jävla stämning där, tyst. Det var ingen som sa någonting direkt, utan alla stod ju och tittade. Några grät. Och sen när man kom fram och såg blodfläcken och den här ensamma rosen ligga i blodfläcken där. Och man får ju starka minnen om en sån sak, va. Jag var helt enkelt tvungen att bekräfta det för mig själv, att det verkligen hade hänt, va. För att det var så långt borta, det var så overkligt allting, va. Hela kvällen innan det som det hände så har vi haft olika arbetsuppgifter. Man kollar då restauranger, hotell och trafikjobbar. Vet du hur många som är inkopplade på det nu? Jag vet inte exakt, men det är ju i stort sett alla som tjänstgör. Vi har ju bara, det finns ju en liten utryckningsberedskap för alla i verksamheten, men i stort sett alla som tjänstgör. Trodde du att sånt här skulle hända någon gång i vårt liv? Nej. Vi hade hoppats att vi skulle kunna undgå det. Det är ganska tufft. Efter mordet på Olof Palme har regeringen varit samlad under natten. Olof Palme lämnar efter sig ett stort tomrum i svensk politik. Det är omöjligt att nu sammanfatta vad han betytt för landet och för världen. Hans engagemang och hans djupa och äkta känsla för människor som har det svårt, som lider och som förtrycks, har inspirerat så många och har skapat en känsla av stolthet hos breda grupper av vårt folk. Folk förstår vidden av vad han egentligen betyder och hur stor han är, har varit, är, var. För fredsrörelsen och
nedrustningspolitik och i sig själv vilken stor människa det var. Jag tycker Palme var en sån stor man så man måste nästan hedra honom med att komma hit. Vad känner du idag? Jag känner att det är tomt, det är som ett stort hål bara. Och jag kan liksom inte tro att det är sant det som folk säger har hänt. Det är så hemskt. Jag tror att vi ganska snart kommer att märka att den här hjärnan, snabbheten, överblicken, naturligtvis inte minst internationellt som Olof hade, kommer att saknas. När de sa Palme är skjuten, jaha, så var är han? Är han i Teheran eller är han i New York? Det hade ju liksom stämt lite mer med den internationella bilden. Nej, Sveavägen utanför en bio. The Prime Minister of Sweden, Olof Palme, a long-time worker for world peace, has been assassinated. Мы никогда не забудем, как много сделал Пальме для развития добрососедских отношений между своей страной и Советским Союзом. Это случилось не съезда нашего. 27-го съезда, первого съезда в годы перестройки. И весь съезд молча, минутой молчания почтил память. Я был просто потрясен, потому что я уже знал этого человека. Мы не встречались с ним, но я знал его как политика, который был известен уже в мире, и политика, который, может быть, раньше всех понял многие опасности, которые, перед которыми оказался наш мир. Vid Sveavägen, Tunnelgatan, riktas en revolver. Två skott smäller av i snabb följd. Och epoken Palme får ett abrupt slut. För oss invandrare har Olof Palme betytt oerhört mycket. Det är under hans tid som många av de reformer som ger oss lika rättigheter som svenskar tillkom. Han var en levande gestalt, en idol för många utav oss. Som plötsligt försvinner, som plötsligt dödas mitt på ett öppet gata. Jag grät många dagar, måste jag säga. Jag har gråtit för när min pappa dog och när Olof Palme dog. Och fortfarande går jag varje år, 1 januari, till hans grav. Varför 1 januari? Därför vi katoliker här, åtminstone i Colombia, har vi en tradition att besöka de döda som vi älskade 1 januari. Så jag har gjort detta under alla dessa år. Palme är död. En iskall vind drar genom Sverige med detta bud. Låt oss föra hans gärning vidare för fred och rättvisa. Vi ger aldrig upp. Vi ska inte svika dig, Olof. Det
Det är ju så när det handlar om grova våldsdåd att vi vidtar en del rutinåtgärder. Vi kollar personer som har uppträtt i periferin av en händelse. Vi tar in misstänkta fordon och misstänkta personer. Så har skett under förmiddagen idag och så kommer det att ske i fortsättningen. Men vi har för ögonblicket inte någonting som vi bedömer som ett hett tips. Dagen efter mordet tog Stockholms länspolismästare Hans Holmér kommandot över mordutredningen. Det kom han att behålla i ett år. Holmér hade varit Säpo-chef under 6 år på 70-talet. Han var åklagarutbildad men hade ingen tidigare erfarenhet av att leda mordutredningar. Snart kom frågor om varför polisen gjort så många missar under de första minuterna efter mordet. Varför gjordes ingen ordentlig avspärrning av motplatsen för en 12 timmar efter mordet? Man har gjort en avspärrning som man bedömde lämplig när man kom till platsen, det är allt jag kan säga. Varför utvidgades den? Ja, jag vet inte, men det har funnits skäl för det också. Det gick aldrig ut något allmänt larm till poliserna i Stockholms city på mordnatten, trots att det annars var rutin vid grova våldsbrott. Många poliser som var i tjänst fick därför aldrig en chans att hjälpa till. Vi har inte deltagit i någon som helst jakt på någon mördare. Och vad kan det bero på, tror du? Ja, jag kan ha ingen kommentar till det. Hade vi fått veta att någon var skjuten i city och fått det bekräftat, då hade vi intagit en position i vårt distrikt och spärrat av så att inte mördaren hade kunnat försvunna söderut. Dagen efter mordet sökte polisens tekniker efter de avskjutna kulorna med metalldetektor och silade all snö i området. Ändå var det först dagen därpå som en privatperson hittade kulan som dödat Olof Palme. Den låg då vid pelaren, 7 meter från mordplatsen. Det var en ovanlig kula av speciell typ, kopparmantlad, särskilt lämpad att tränga igenom till exempel en bildörr eller en skottsäker väst. Jaha, får jag be att ni sätter er ner lite grann här så vi får lite lugn och ro här kanske. Det här attentatet är ett attentat utav en professionell mördare. Vem eller vilka som ligger bakom det här, det vet vi inte ännu. De här omständigheterna gör att det är troligt att arbetet kommer att ta lång tid och att det är svårt. Vem ligger bakom det här, tror du? Har du någon aning? Nej, jag har ingen som helst. Är det ett politiskt attentat eller? Jag kan inte bedöma det. Polisen arbetar nu med alla sina resurser. Jag har fullt förtroende för att de gör allt för att klara ut det. Men det var inte alla som sörjde att Olof Palme var död. Jag var förbättrad och glad efteråt. Att jag, fasen, jag tyckte att det var en stor befrielse. Jag fick meddelandet mitt i natten och när jag gick ner på morgonen förbi kommunalhuset så frågade jag vaktmästaren om han inte skulle flagga på hel stång när Sverige befrias från en sån plågoande. Jag tyckte att det var någonting i stil med befrielsen från Kristian Tyrann, alltså 1523. Men det tyckte inte vaktmästaren. Den här mannen, Lars Anton Svensson, var medlem i den lilla nationella sammanslutningen Ungsvenska klubben. Han var anställd vid landstinget i Stockholm. Jag kom till mitt jobb i vanlig ordning på morgonen och då mötte jag en gosse med partinålen, en moderat partinål. De sa att det här var väl bra och jag sa jo visst var det bra för Sverige. Och det hörde mitt eget fackliga ombud, så att han gick in till chefen och sa att nu måste vi säga åt Svensson. Sen kallade min chef på mig och då frågade han vad i helsike jag menade med att säga att det var bra för Sverige. Alltså, delad glädje, dubbelt glädje eller något sånt. Och då lyfte de ut mig handgripligen. Fick inte ens galoscher och paraply och väska med mig. Också inom Hans Holmérs egna led i Stockholmspolisen fanns det de som gladdes åt att Palme var borta.
En polisinspektör ringde vid 3-tiden på mordnatten in till vakthavande vid Norrmalms vaktdistrikt och uttryckte sin glädje över det som hänt. Det rapporterades dagen därpå till palmutredningen men föranledde ingen åtgärd. Och i ett poliskontor i södra Stockholm var en grupp tjänstgörande poliser så upprymda dagen efter mordet att de firade med tårta. Så här berättar en som var där. Det var bara glädje, man kan säga så då. Glädje över hela kulen. Du säger ju allt, man köper tårta, man låter folk stå på inna vitparkeringen utan att... Där stod det någon som inte skulle stå där, men där ville de sätta om den dagen. De var bara glada. Jag tycker det var rätt. Inte för att jag gillar Palme precis, men det är så där som man bara inte bär så. Fem dagar efter mordet kunde Hans Holmér meddela vad som sades vara ett genombrott i utredningen. Den här vittnet är en kvinna. Hon är tecknare. Och har tecknat ett ansikte på den här mannen. En till här. Är det här viktigaste vittnet hittills? Ja, det är det första vittnet som ger oss ett ansikte. Är det han? Ja. Får vi glo på den här? Jag tycker den ser ganska allmän ut. Jag menar, som jag ser det så ser jag det som en utlänning. Som jag tittar så här. Du, vilket land är han ifrån? Ja, det vet jag inte. Men det kan man ju dra vissa slutsatser med utseendet där man kan komma. Jag ser inte så jävligt. Det är bara Aftonbladet som har kommit. Aftonbladet? Ja. Vi har det här som en huvudhypotes att det är utseendet på mördaren. Det finns inget annat, så vi har liksom inget konkurrerande intresse. Ja. Örebro och jag brukar ibland roa oss med att göra upp någon slags 10-topplista över de värsta dumheterna och misstagen som gjordes i början av utredningen. Och din första plats, vad är det? Ja, det är fantombilden. Varför? Jo, därför det har ställt till så vansinnigt mycket trassel, de här fantombilderna. För det första så har ju den här fantombilden med mördaren, det är alltså, den bygger på en iakttagelse som en person har gjort av en springande man. Vid en tidpunkt som ligger ungefär 10 minuter efter mordet och på en plats som är, vad är det, närmare 1 kilometer därifrån. Det finns alltså ingenting som kopplar den här mannen på något sätt till brottsplatsen. Och sannolikheten för att det skulle vara mördaren, den är väldigt liten. Och att då gå ut och säga att det här är mördaren, det tycker jag är direkt att vilseleda allmänheten. I think much too early to start discussing or analyzing what has been done by the police. They are working very hard now, day and night, and I think we should rely on that they are doing their very best work, and I'm not going to take part in any criticizing of the police. Man fick ju en känsla av att det var någon som betydde enormt mycket som hade blivit mördad. Förlåt mig, kan jag få lämna fram demonstrationens blommor? Man kände värme ifrån de som kom. Alla ville dit. Väldigt, väldigt många. Ja, förstod att det här skulle vända upp och ner på väldigt mycket i tillvaron. När polisen då uppmanade oss i demonstrationen att det vi måste passera, vi får inte stanna till och lägga blommor. Då kände jag att ja, jag vill hjälpa till med det här så det flyter fint.
och vara den där förmedlande länken mellan kvinnorna som kom och Olof. Så det var liksom mer än att... Ja, jag kände mig som den där länken emellan. Hallå, var är jag? Du är Inga-Lena. Jaha, hej. Jag trodde den här fungerade. Det hade hänt förut. Jag skulle ta dig i hand. Mötesdeltagare, vi måste försvara oss. Löntagarna måste värna sin rätt. Pensionärerna och barnfamiljerna måste värna sin trygghet. Ja, kunde ju känna tveksamhet ibland, men jag upplevde ju honom som en person som fick politiken att lysa. Det blev spännande, det blev livfullt, det blev lustfyllt. Han fyllde demokratin med något innehåll, tycker jag. Vi kan inte stiga åt sidan. Och vårt svar blir enkelt och klart. Folkets väl går före storfinansen. När Olof Palme var statsminister så var det stora delar av Sverige och svenska etablissemanget och näringslivet. Man hade svårt att lida det faktum och man mådde inte bra. 10 år senare kan man säga när Ingvar Carlsson var statsminister så kunde samma personer, fast de inte i alla delar gillade kanske den politik Ingvar Carlssons regering står för, så att man kunde leva med Ingvar Carlsson som svensk statsminister. Det var en väldigt tydlig skillnad. Vad berodde det där hatet på? Jag ger mig inte in på det. Det är historia nu och jag tycker inte det är trevligt att kommentera. Jag ser bara att det var en oerhört stor skillnad. När jag först fick meddelandet om det på natten. Jag såg Palme så har blivit skjuten. Och sen tänkte jag med detsamma att är det någon i det här landet som kan tänkas bli skjuten? Eller överhuvudtaget utsättas för någonting i den stilen. Så är det han. För jag hade varit så mycket med honom så att jag hade sett hur han ju drog på sig både de här oerhört heta känslorna för honom och i stort sett lika heta emot. Kärnvapenkriget är således inte en fråga bara för kärnvapenmakterna. I kraft av deras exklusiva kärnvapeninnehav. Detta angår alla länder, alla människor. Det är en ödesfråga för varje människa på denna planet. I was very captivated by the man. I met him on several occasions and it was fascinating. He was a very good analyst, extremely bright, had a lot of insightful things to say. And I remember saying to myself, you know, it's too bad that this man has lost credibility with the American foreign policy establishment, because he does have so much to offer. I mean, he was a creative and sparkling intellect. Yalta has happened because he... Palmekommissionen, en grupp vänsterpolitiker från olika länder under Olof Palmes ledning, var ett försök att åstadkomma en dialog mellan supermakterna i en tid av kapprustning och nytt kallt krig. You cannot reach security by increasing the arms race, piling ever larger quantities of weapons. You have, as I said, to try to reach security together with your opponents and start a downward spiral of armaments instead. And this, to this process, we hope that the commission can make a modest contribution. What Palmer was doing was generating publicity and noise, but things that were not playing, they were not having no consequences, having no results, other than sometimes irritating people in Washington, which also didn't have much consequence, because you could never hit Palmer. Palmer could hit you, but you could never hit him back.
The Soviet Union was building up its nuclear forces directed and targeted against Europe. You'll recall we were trying to deploy cruise missiles and other systems in Europe to maintain the balance of power and to also, though, create the prerequisites for a good arms control agreement. And from that standpoint, I think Olof Palme was really a kind of an irritant, someone who certainly did not believe in U.S. foreign policy at the time. Clearly did not like our strategy and was a critic, and to some extent a troublemaker. En av Palmekommissionens medlemmar var den sovjetiske politikern Georgi Arbatov, som suttit nära makten i Kreml sedan Brezhnevs dagar. Med honom blev Olof Palme god vän. För god, enligt kritikerna. He understood that really Cold War leads to a dead end. And his major idea was a new concept of security. Common security. It's a rather simple one, but it was worked out in this report more or less in details, that you cannot have security on the cost or to the detriment of the other side. You can have security only together. He was suspected of being naive, allowing himself to be manipulated by Arbatov. As you know, the Reagan administration position against Palme, Palme was saying, you must talk to them. You must make a deal with them. That was Palme. And the Reagan administration answer to Palme was, we don't have to talk to them. We just need to pull the rug from underneath because the Soviet Union will collapse. The Soviet Union will collapse, so we should not talk to them because by talking to them, we're enabling them to continue. So there was a complete head-on clash between the Palme of the Palme Commission and the Reagan administration, head-on. New Cold War has started. And it was an upswing in arms race. Not only with Star Wars, but in all fields, you know. It was consciously done by Americans, and I think they thought that this time, and many, well, at least some Americans think up till now, that it was done to overstrain Soviet Union and to break its economic spine, and to scare it to death. But I think what they really achieved, they scared to death public opinion and the West. Ska man komma bort från den katastrof som kapprustningen leder oss till, då måste man mobilisera en folklig opinion. Och jag är icke rädd för människor, jag är rädd för bomber. Вот он был таким мыслителем, гуманистом, и оказавшись в роли государственного деятеля, он искал способы, как можно, что можно сделать в его положении. Он ведь возглавлял страну, которая ядерного оружия не имела, страна, которая относится к средним государствам, и он понимал, что его роль может быть только вот такой, через идеи, через предложения, через инициативу, и это он делал. И поэтому это как раз очень важно и ценно. Palme was an inconvenient person to have around. I don't think that anything was done about it. I don't think that there was any attempt to sort of hurt him politically in Sweden by collaborating with his enemies. Certainly the United States government would not give him a presidential visit or something that would boost his prestige. US government would do nothing to help him, of course. Synen på dåvarande statsministern Olof Palme var ju minst sagt tveksam. Man frågade ju sig om han och den dåvarande socialdemokratiska regeringen verkligen företrädde Sveriges intressen eller om det fanns andra
bevekelsegrunder. Själv var jag ju inne på att han förde en mjuk politik, en alltför mjuk politik gentemot dåvarande Sovjet och Warszawapakten av rent personliga skäl. Därför att han strävade att nå en hög internationell position sen han lämnat statsministerämbetet. Sen fanns det ju naturligtvis människor, och de var ju inte så få, som misstänkte att han var landsförrädare, alltså att han helt enkelt var sovjetisk inflytelseagent. Sådana misstankar finns ju. Man får ju komma ihåg att Olof Palme, som ju efter sin död har blivit snarast den helige Olof, att han under sin livstid var en utomordentligt kontroversiell person. Det är ju lätt att glömma bort så här 12-13 år efter sin död. Men så var det ju faktiskt. Jag upplevde alltså att det var en så stark oro och ångest som många människor erfor. Att, jag vill inte hålla det för uteslutet att någon eller några kom till den slutsatsen att den enda möjligheten att rädda landet skulle vara då att Olof Palme avlägsnades rent fysiskt. Я не сомневаюсь, что это политическое убийство. Моя вот интуиция, мой опыт подсказывает. Это заказное. Я не думаю, что это убийство на какой-то там, по какой-то бытовой причине или что-то. Нет. Почему вы думаете, что это политическая причина? Потому что этот человек, то, что он предлагал, и то, что... И если это надо было реализовывать, то это затрагивало интересы большие. Те группы, которые не очень-то уж были заинтересованы в том, чтобы мир менялся к лучшему, потому что многие эксплуатировали эту напряженность, гонку вооружений и создали несметное богатство на это. Han som alltid befann sig i rörelse, alltid var på väg mot nya uppgifter och nya mål. Vi alla har många bilder av Olof Palme. Vissa av dem är fysiskt påtagliga. Hårluggen som det aldrig gick att få någon riktig styrsel på. Den hopplösa slipsen. Fötternas dans bakom talarstolen. Den klarblå blicken. I think it became more normal. I mean, I think Sweden without Palme became a more normal country, in the sense that Sweden governments after Sweden were no longer kind of seeking fundamental changes in the world. Swedish governments became governments worried about the things that normal governments worry about. Issues concerning their own domestic problems, their own neighborhood. After Palme, you didn't have a Swedish global policy, and there was no need for one. No, I mean that was, I think, you know, very much a product of the man and his intellect. You know, it is not because of yearning for vengeance. Such crimes should be disclosed. It is not a full, but at least a partial guarantee that it will be not repeated. If the villains see that they can do it, even with a statesman of such a caliber, and then nobody would be caught at it, then they will decide that they can do it also in the future. It is, you know, like encouragement.
av terrorism. Under det första året efter mordet, när Hans Holmér ledde utredningen, ägnades den mesta kraften åt att utreda det så kallade huvudspåret. Misstankarna mot den kurdiska organisationen PKK. Ett spår som senare utredare fann helt sakna substans. Och sen 5 månader så är ni inriktade på ett huvudspår. Hur säkra är ni på det huvudspåret? Hur säker är du? Ja, om jag ska ange det i någon slags lättfattliga siffror så skulle jag vilja säga att jag är 95% idag på att vi är rätt. Tidigare så har hon sägas också konsumerat att han är säker till 95%. Delar du den också? Nej, det gör jag. När Hans Holmér lämnade scenen efter 1 år hade utredningen inte kommit ett enda steg närmare svaret på frågan: vem sköt Olof Palme? Han arbetade 10 år i Palmeutredningen. Han ville granska de kretsar på yttersta högerkanten som såg Olof Palme som en landsförrädare. Men spaningsledningen valde en annan lösning. Man måste ju söka mördaren bland Palmes fiend. Och varför skulle man då söka mördaren bland de allra farligaste fienden?